Du har nog hört förut att om du har kommit ifrån Herren, om du har funnit Herren och sen kommit ifrån honom och gått tillbaka till synd som en hund. Som en hund gör när han ska till sina spior. Då har du säkert hört att du kan alltid komma tillbaka till Herren. Det är aldrig kört. Så länge du lever kan du komma till himlen. Svaret är, så länge du lever, om du aldrig har funnit Herren innan, så kan du finna Herren. Men om du redan har funnit Herren, om du har fått ta del av den heliga anden och ändå lämnar Jesus som en hund och går tillbaks till synden, till dina så kallade spior, då är det så här att det är inte alltid du kan komma tillbaka. I många fall så kan du göra det. I de flesta fall skulle jag nog vilja säga så kan du komma tillbaka. Här är ett utmärkt exempel på att i många fall så kan man komma tillbaka. Mina bröder, om någon bland er kommer bort från sanningen och någon för honom tillbaka, så ska denna veta att den som återför en syndare från hans villoväg frälser hans själ från döden och överskyler många synder. Jakobsbrevet 5:19-20. Så i många fall kan man komma tillbaka. Men det finns de fallen när man har blivit ett avfall som går så djupt att man kan inte komma tillbaka till Jesus. Man kan inte omvända sig igen. Jag ska ta upp vad Bibeln säger om det här. Hebreerbrevet 6:4-6. Ty, det som en gång tagit emot ljuset och smakat den himmelska gåvan, fått del av den heliga ande och smakat det goda gudsordet och den kommande världens krafter, men sedan avfallit, de är det omöjligt att föra till ny omvändelse, eftersom de själva på nytt korsfäster Guds son och öppet hånar honom. Detta är om avfall som har gått så djupt, som sagt. Så att i många fall så kan man komma tillbaka. Men de fallen när avfallet blir så djupt, att det går så djupt så man inte kan komma tillbaka, då har man blivit avklippt som en gren. Det som Jesus säger i Matteus 7:19. Ett träd som inte bär god frukt blir nerhugget och kastat i elden. Ni hör det här, att det är två separerade grejer. Det är inte bara det att det blir nerhugget eller kastat i elden. Det blir nerhugget och kastat i elden. Kastat i elden menas att man hamnar i helvetet. Men någonting händer ju innan man kastas i helvetet, redan i detta livet. Och det är att man blir nerhugget. Grenen som sitter fast i Jesus, eftersom Jesus är vinstocken, den blir då avklippt. Om man inte får någon frukt, om man inte sprider ordet till andra, om man inte lever rättfärdigt, till slut så kommer Jesus tröttna och man kommer bli avklippt som en gren i detta livet. De som blir avklippta, det är de som har fallit för långt ifrån Jesus, som vi läste i Hebreerbrevet 6:4-6. De som inte kan omvända sig igen. De körda, de har blivit avklippta. De kan inte omvända sig igen, precis som vi läste. Sen när de dör så kastas de i helvetet. Men oftast så är det ju så här att man fortfarande är en gren i vinstocken. Även om man har lämnat Jesus så sitter man kvar. Men man kommer inte sitta kvar för all framtid. Så jag vill varna dig där ute. Du som är kristen, som har funnit Jesus, som har fått ta del av heliga anden. Men sedan lämnar Jesus. Sluta upp. Bli seriös med Jesus igen innan det blir för sent. Så jag vill bara tala om detta. I Jesaja 1:28 står det: men fördärv ska drabba alla överträdare och syndare. Det som överger Herren ska gå under. I Jeremia 15:6 står det: du har förkastat mig, säger Herren, och vänt mig i ryggen. Därför har jag räckt ut min hand emot dig för att förgöra dig. Jag är trött på att visa förbarmande. Gud kan också bli trött på att visa förbarmande. Så tänk på det. Så lev rättfärdigt och lyd Herren. Det är den enda vägen till himlen. I första Korintierbrevet 15:34 står det: nyktra till på allvar och synda inte.
några av er har ingen kunskap om Gud. Till er skam säger jag det. Så här säger han att det finns folk som lever i synd. Till deras skam säger han det. För de har ingen kunskap om Herren. När man finner Gud så förstår man också att man kan inte hålla på och fortsätta synda. För Gud hatar synd. Vandrar man med Gud, har man helig ande som gåva, så syndar man inte. Man slutar synda. Som Jesus sa, gå och synda inte mer. I Psaltaren 106:3 så står det: saliga är de som håller fast vid det rätta, som alltid handlar rättfärdigt. I Matteus 5:6 säger Jesus: saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, de ska bli mättade. Så du är välsignad om du lever rättfärdigt. I Matteus 5:10 så säger Jesus: saliga är de som blir förföljda för rättfärdighetens skull, de tillhör himmelriket. När man lever för Jesus så kommer man bli förföljd. Just nu senast personligen så har jag blivit förföljd när det gäller min skola. Jag delade ut lappar till folk i skolan. Aldrig så att det störde någon. Jag gjorde inte det när folk satt och arbetade med deras ämnen, utan innan lektion och så, när elever inte gjorde någonting. För Jesus hade sagt att jag skulle sprida budskapet även där. Och så, då var det en lärare då som inte tyckte om det. Och då har jag nu fått varning från skolan att jag inte får göra det mer. Detta är exempel på när man sprider ordet och så till folk, så kommer det alltid vara någon som går emot den. Det spelar ingen roll var man är. Även på gator och torg så är det folk som går emot den. Fast där kan de inte säga att man inte kan göra det. När man är i en skola till exempel, då är det ändå deras skola. Så då är det så. Men det finns alltid folk, oavsett var man är min poäng, som kommer gå emot dig om du sprider ordet. Så tänk på det, att inte synda mer. Det är som det står i första Korinthierbrevet 5:5 om en man då som levde i synd, och han lämnades över till köttets fördärv på grund av det. Han fick inte vara kvar i församlingen. Var nu med Herren, stanna hos honom, han kommer aldrig lämna dig. Som det står i Joshua 1:9: har jag inte befallit dig att vara stark och frimodig? Var då inte förskräckt eller förfärad, ty Herren din Gud är med dig vart du än går. I Matteus 28:20 säger Jesus: och se, jag är med er alla dagar intill tidens slut. Han pratar om dessa som lyder honom, som gör vad han säger. Lämna aldrig Jesus. Stanna hos honom. Lev rättfärdigt och lyd hans bud. Gud välsigne dig.